Premiärseger 3-0 och Nicole Persson, du håller ju nollan och du stod för några riktiga räddningar. Ja, nej men det känns jätteskönt att kunna liksom sätta från start att vi är igång och att vi är med i matchen här i toppstriden. Strax innan BP tar ledningen så räddade du dubbla frilägen. Berätta om den situationen som uppstod. Ja, det är inget jag riktigt minns sådär, men det kändes skönt att jag lyckades rädda och att vi får betalt för det. Det kändes ju som att du var lite tungan på vågen. Okej att vi är inne med 3-0 och det är tre mål framåt, men det kändes som att många situationer där du faktiskt var den som räddade att det inte blev något baklängesmål. Hur ser du själv på matchen som helhet? Nej, men jag tycker att vi gör en bra insats. Alla hjälper oss åt på alla positioner, så vi får ut det vi förtjänar. Det blir en vinst till slut. Det är skönt att inleda med 3 poäng och 3 mål. Ja, absolut. Jätteskönt. Visa att vi är med där i striden. Hur bygger ni vidare från den här känslan? Nej, bara ta match för match, fokusera på nästa match och på våra mål. Så, ja. Grattis till seger. Tack. Ja, Agnes Berling, i seriedebuten för BP så står du för 2 assist till de 2 första målen och BP vinner med 3-0. Vad har du själv för syn på matchen? Det känns bra. Vi fick till det som vi har övat på och det var skönt att få 3 poäng i seriepremiären. Det var en liten urladdning. Älvsjö har 2 väldigt bra lägen att ta ledningen och direkt efter det så tar BP 1-0 och då går liksom luften ur Älvsjö lite. Hur kände du på första halvlek där? Nej, inte så. Jag tycker det var skönt att få in ett mål och sen bara fortsätter vi med våran grej. Så det känns bra. Det var ju ändå i stundtals så kändes det 3-0. Det är en trygg ledning tycker man, men det var stundtals kändes kanske lite slarvigt. Men hur ser du själv på att det var några situationer där Älvsjö faktiskt var nära att kunna reducera? Nej, men det är klart vi då slarvade till rejält, men som sagt vi håller nollan och Nicky gör några kanonräddningar, så det känns bra ändå. Hur bygger du själv vidare på det här? 2 assist i debuten är väl rätt bra? Ja, vi får till göra mål nästa gång. Du var ganska där idag, eller? Ja, kanske inte, men vi får se till nästa match. Nästa match hemmapremiär, har du redan några tankar på den eller ska du njuta av den här segern en stund? Inte så, jag njuter nu så får vi se, bygga vidare i veckan. Grattis! Tack så mycket!